Jag har ett hus och jag ska räkna ut vad temperaturen är klockan 10.00. Så då måste jag veta vad t, -t här betyder i den här funktionen. T, t är tiden i timmar räknat från midnatt. Så i vårt fall så är det klockan 10, Det är 10 timmar från midnatt. Så t är 10.00. Och så sen så kör vi igång och ersätter t, -t med 10. Så jag får då att y. Är lika med 4,5 minus 8,5 sinus pi gånger 10 genom 12. Så där. Och det här då blir ju detsamma som y. Är lika med 4,5 minus 8,5 sinus. Och då kan vi tänka på vad 10 delat med 12 är. 10 delat med 12 det är detsamma som 5 sjättedelar. Så 5pi sjättedelar. Sådär. Och 5pi eh, sjättedelar, då är det så att sinus 5pi sjättedelar är detsamma som sinus pi minus den vinkeln. Sådär. Och det här är ju detsamma som sinus 1 eh, pi då. Pi sjättedelar. Och pi sjättedelar det kan jag hitta på ett formelblad. Så det är detsamma som en halv. Så där. Så y är lika med 4,5. Minus 8,5 multiplicerat med en halv. 8,5 multiplicerat med en halv det är detsamma som 4,25. Så här har jag då 4,5 och sen minus 4,25. Så det här är detsamma som 0,25. Och temperaturen då Y utanför ett hus varierar. Och Y då är i grader Celsius. Så svar. Temperaturen klockan 10.00 är 0,25 grader Celsius. Så den där uppgiften kunde vi faktiskt lösa helt utan att använda räknedosan.